Sebbe. Sebbe. Kolla, fri bra. Vad händer, fri bra? Det är bra. Oh, du smittar med corona. Skön är du, man. Jag mår bra. Jag vet vem du är. Pauli har ju berättat om dig. Jag har hört att du är en bra kille. Jag hoppas att det är bra saker. Jag älskar dig som min egen bror. Du är säker på att du vill göra det här? Gör inget.